Så that why can a woman? Så that why can't a woman be more like a man? Why can't a woman? Good. Why can't a woman be more like a man? Så går vi tillbaka till snackboken så vi håller med samman igen. Fortsätt. Men are so decent, such regular chaps. Förlåt, jag förstår inte jag kan alltså inte engelska. Vad betyder det? Killar eller män är så decent, anständiga och regular, vanliga snubbar, hedliga. Men är så okej. Just det, han bannar över att kvinnan ska vara så mystisk och konstig, va? Ja, kan du mer som killar vanliga liksom så varandra och käften och säger AIK Djurgården och allt det där. Eller det är det betyder. Varför kan inte tjejer vara mera lika av oss killar? AIK Djurgården, ölen och fulla för lördag. Inga helveter. Ja. Du kan säga då. Nej, men det är det du säger egentligen. Ja, precis. Så har inte rätt i då så vackra politiska ord. Men allting har jag liksom så rätt. Det är det han gör, va? Alltså vi borde ju älska, va? Klubbar går fort, jag älskar det. Vi sparar den. Det ligger också i det. Vad ligger det någonstans då? Jag förstår inte det där. Men det är faktiskt så. Alltså, så här, allting som bockar på kvalitet. Allting som bockar på att ha kvalitet. Kvalitet är sådär numera som precis små flaskor kostar väldigt mycket pengar. Allting som är kvalitet går under benämningen tid. Och här har vi ingen tid alls. Så kan jag inte fråga någon kvalitet. Här kommer du knulla hela tiden. Nu gäller det att ha den här inre tiden, va? Med psyktid här ute, va? När vi inte har så långt till oss. Men du ska känna på liksom kroppsligt här, va? Kroppsligt, jag menar kroppsligt, jag menar det att vi ska vara så intellektuella som vi är mentala. Det är så du ska kroppsligt, va? Så känner du liksom, kommer du känna på. Här du tar 2 steg idag i det som skulle kunna bli ett uttryck så småningom, va? Mer kan du inte ta idag, så att det är omöjligt att vi jobbar med. Jag skulle kunna hålla på i 1,5 timmar, men längre så skulle du inte kunna hålla på. Du skulle inte komma längre ändå. Du tar 2 steg idag. Ja. Det vet jag. Du tar ju, om du ska fortsätta varje dag så skulle du inte ta några mer steg först om 8 dagar. Jag vet inte. Varför det är så, men det är så funkar. Okej, då ska vi se. Du tar det här på. Jag tycker jag har en förståelse för det här. Why can't a woman be more like a man? Men alltså, such regular chaps. Jag tycker det var väldigt bra. Jag hörde att du förstod vad du sa. Så ta det en gång till och så tänk vad du var. Så, amning ju. Det har vi här med, va? Det är keypunkten, det sitter ju under naveln där, va? Här är keypunkten, det är kraftpunkten. Därifrån kommer allting. Där kommer all kraft. Det där är en skamning. Det är där kampsport och allting bygger på det där. På andning egentligen, va? Och på scen handlar det om 2 saker. När du tar in en sak, då andas in du. Som i andningen kan du alltså spela teater. Du märker det, va? Ja. Det är det handlar om. Andning alltså. Man tar in, man ger ut. Man tar in, man ger ut. Så all symfoni handlar ju om allt. Liksom överför det där knallen här. Det är så häftigast när man använder tillsammans med allt det där. Utan att låta från det ljusen här. Vi fortsätter 2 steg till, så var vi igång den då. Tänk på andningen här. Från början. Ja. Och du skiter av kring så mycket du kan. Givetvis kan du inte det. Snarare skit inte i dem. Ha med dem här inne. Men ge dem ingen attention. Ge dem ingen uppmärksamhet. Utan du ger dig och din förståelse för den här texten uppmärksamhet. Varsågod. Och så, jag kan göra det här med. Varsågod. Why can't a woman be more like a man? Men
are so decent, such regular chaps. Jättebra. Ready to help you through any mishaps. Jag förstår inte vad du sa. Alltså jag förstår vad du säger på engelska, men jag förstår inte vad du säger på